Offensiv tro. Det är vad jag vill tala med dig om nu. Och jag tycker ibland att vi som kristna har lallats in i en lite för snäll stil och därmed också tappat lite frimodigheten och övertaget. Och vi blir mer överlevare än övervinnare. Och jag tror Gud har kallat oss till att leva som övervinnare. Att vi inte bara ska överleva livet utan vi kan faktiskt övervinna. Vi kan avancera. Självklart vill Gud att du och jag ska vara schyssta. Vi ska leva ett liv med andens frukter. Vi ska inte vara högmodiga eller otrevliga eller kaxiga eller arroganta. Men med det sagt så tror jag faktiskt att vi som troende ibland behöver kaxa till oss. Vi behöver tro Gud om mer. Vi behöver våga be större böner. Våga tro Gud om mer. Jag tror Gud tänker stort om dig, om mig, om oss, om sitt folk, om sin församling. Jag tror han ser lärjungar. Han ser lärjungar som är som lejon, inte som kattungar. Gud är en Gud av genombrott. När vi läser Bibeln, när vi ser genom alla berättelser och studerar Gud och hans attribut, vad som kännetecknar hans verk genom historien, så kan vi se att Gud är en Gud av genombrott. I en trasig värld så är han en Gud av genombrott. När vi tittar på Jesus så ser vi att han var inte alltid politiskt korrekt. Och han passade inte alltid in i mallen. Och han gick emot strömmen snarare och var frimodig. Han botade människor på sabbaten och folk blev arga. Och någon var på väg att putta han ut för ett stup. Han gick rakt emot dem, rakt igenom hela folkhopen. Och mitt i det så var han ju naturligtvis alltid fylld av kärlek. Och han gjorde det med ett syfte. Han gjorde det aldrig för att han skulle vara cool eller bevisa något. Det blir ju tråkigt när vi ska vara radikala för att vi ska minsann bevisa att vi vågar säga sanningen. Och inte drivs utifrån hans kärlek och nöd för människor. Men vi ser genom Bibeln att Gud är en Gud av genombrott. Och att ingenting är omöjligt för honom. Och jag tror att vi behöver lite av den där offensiva tron. Den här tron för det omöjliga i oss. Jag minns när min fru gick bibelskola och vi bodde i Uppsala och vi hade lite mindre barn och jag skulle åka iväg på en resa. Det var en resa till Norge. Och när jag sa ja till den här resan visste jag inte att det var så dyrt att åka till Norge. Jag tycker man borde få betalt för att åka till Norge. Men det kostar en hel del att åka till Norge. Men jag hade redan sagt ja, så vi fick använda faktiskt, och vi var överens, jag och Kiki. Men vi fick använda typ nästan våra sista kronor för att jag överhuvudtaget skulle komma iväg på den här resan. Och vi ändå hade ganska lite i kylskåp och skafferi hemma och barn, så det var så där gränslandet. Men jag åkte. Och när jag var i Norge och vi var en mötesserie och jag var ingen talare, jag var egentligen bara en kille som följde med för att lära och lyssna och jag fanns där i bakgrunden. Men på sista mötet så säger pastorn i den här församlingen i Norge: jag upplever från Herren. Och så tog de upp en insamling till mig. Och den pengen visade sig vara typ exakt det som hela den här resan hade kostat. Så när jag kom hem till Kiki igen så hade jag den pengen som den här resan hade kostat. Grejen var, precis då så var det på gång en resa för Kiki till London i och med bibelskolan. Man skulle åka och besöka olika församlingar. Och hon sa, det är 2 veckor kvar av den här månaden. Vi har knappt ingenting i kylskåpet. Vi har barn. Jag kan inte åka. Och jag sa, jag kan inte med att inte åka. Så nu tar de här pengarna och åker och så tror vi Gud om att han förser oss. Och det här är klassiskt, tycker jag, en sån här underbart bibelskoleminne. Jag tog med barnen, kickade åkt och jag tog med barnen in i kylskåpet. Jag öppnade kylskåpet, jag öppnade skafferiet och jag bad Gud, tack för att du fyller upp det här kylskåpet. Gud, fyll det här skafferiet i Jesu namn. Jag vet Lollo hittade den här O'boy, plåtburken O'boy. Och hon tittade ner i den och så sa hon, fyll dig i Jesu namn. Och lite senare, vi gick oss och dagen efter på lördagen så knackade på dörren. Och så är det en dam som kommer med 2 matkassar till oss. Som har gått och lurat på det här flera dagar och tänkt att de behöver ju inte det här är bara pinsamt. Men hon kände att hon ville vara lydig och kom med de här kassarna. Och det visade sig vara en perfekt timing. Och när vi tittar i de här matkassarna så visade det sig också att det fanns en refill och boy.
som vi fick hälla i den här plåtburken. Det var sån Guds omsorg. Och för mig så var det också det här beviset på att lite offensiv tro, att faktiskt lite, låt mig säga barnslig tro, eller att tro på Gud som ett barn faktiskt hjälper. Och vi behöver vara där lite. Vi får inte bli förstädade och rumsrena och frikyrkliga och fina. Och allt ska vara ordning och reda. Och självklart ska vi ha det. Men vi måste våga tro Gud lite mer. Ha lite mer offensiv tro. Det är min uppmuntran i den här lektionen. Att tappa inte det här. Jag älskar till exempel berättelsen om 5 bröd och 2 fiskar. Där det egentligen är kört, det är omöjligt. Men hela den berättelsen. Leta gärna upp det i Guds ord. Om de 5 bröd och 2 fiskar. Där lärjungarna tillsammans med Jesus och Jesus bara visar, kom igen, använd det du har. Tro mig, så kan allt hända, vilket det gjorde. Och så kan det vara för dig också. För dig och mig, när vi tror på Gud, så är ingenting omöjligt.